Nu har jag påbörjat min pilgrimsvandring mot Santiago de Compostela. Och jag går rutten som kallas för Camino Primitivo. Det är en av de äldsta pilgrimsvandringarna i Spanien och den går genom de nordliga delarna av landet. Genom väldigt vackra bergsbyar och fin landsbygd. Och jag tänkte att jag skulle visa er lite hur det ser ut, för det är otroligt vackert här där jag går. Jag ville utmana mig själv. Jag hade aldrig tidigare gått under så här många dagar i följd, så långa sträckor, i den här typen av klimat och inte heller helt själv. Jag var supertaggad, spänd och nervös. Skulle jag klara det och var jag verkligen förberedd? En viktig del av mitt äventyr var den inre resan. Att inte jäkta fram, njuta av omgivningen och då stanna upp för reflektion och medveten närvaro. Under mitt äventyr postade jag därför dagliga utmaningar i sociala medier med fokus på just mindfulness. För att bjuda in inte bara mig själv utan även andra i att vara närvarande under sommaren. Och om det var något jag var under resan så var det i nuet. Kroppen försatte mig rätt så snabbt i det läget. Steg för steg, en sträcka i taget. Längs med blommande ängar, genom gröna dalgångar, frodiga skogar och över bergstoppar vandrade jag. Upp och ner, ner och upp. Det var utmanande för benen, backar överallt. Med fantastisk natur vart man än vände sig. Vädret skiftade mellan 12 till 37 grader. Stora kontraster mellan gassande sol, dimma, regn, kyliga morgnar och allt däremellan. Efter 13 dagar, 310 kilometer, nådde jag äntligen fram. Jag gjorde det. Jag har lärt mig så otroligt mycket på det här äventyret. Det var definitivt bland det tuffaste jag någonsin har gjort. Men det var också väldigt lärorikt och helt fantastiskt på många sätt. Men varje dag var lite av en kamp. Det var nya utmaningar som dök upp hela tiden med skavsår, feber, trötthet, alla backar upp och ner. Det var jobbigt. Men jag har verkligen lärt mig att om jag ger mig tusan på att jag ska klara någonting så kan jag det. Jag är så mycket starkare än jag tror. Och kroppen är så kapabel till att prestera och leverera och utmanas och pushas. Och ens gräns är så mycket längre bort än man kanske föreställer sig. Så jag är jätteglad att jag utsatte mig själv för den här svåra prövningen. Och den har gjort mig mycket mer rustad för framtida äventyr som jag ser jättemycket fram emot.